För vi är firmans män. Firmans man. Är ni med? Firmans man. Helsingfors! Firmans man. Jag har ett arbete varje dag där förmånen och lönen är ganska bra. Parkeringsplats enkom för mig och kollegor som är helt okej. Arbetshälsovård i vård. Här är nog inga stora fel och på. För får jag i nacken jävligt en dag, det var oftast stingray samma dag. Semester, 6 veckor om året, tycker jag. En gång på våren, jag har kämpat med hit och farit tillbaka och är bövist bara en sak. Arbetsmoral som en veteran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar ratten på arbetstid. Jag stämplar in 2 minuter in, 8:00 på måndag morgon. I det brickor visar mitt namn och med heter inför firmans man. Mammorna ger mig en ställning. Tror jag fick av min mjölkersättning. Nu har jag en egen karriär. Tänk vilken ära till arbetsjärn. Med kulturkockar och kvällstillägg. Stora fönster från vägg till vägg. Matservering finns där ner. Med kött, fisk och vegebuffé. Kaffe och gratis nötrin. Ergonomiska tofflor på fötrin. HR har fräcka vitsar. Hörni, han och jag, vi har gett Fridas pizza. Det finns en lapplast och gå till hyr. För familjens allsportlåsbestyr. Både jobb och fritid, känn dig trygg. För firmon har din rygg. Arbetsmoral som en veteran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar ratten på arbetstid. Jag stämplar in 2 minuter in, 8:00 på måndag morgon. I det brickor visar mitt namn och med hedring för firmans man. Släng upp en hand om du är firmans man. Jag sa släng upp en hand om du är firmans man. Släng upp en hand om du är firmans man. Jag sa släng upp en hand om du är firmans man. Allt jag jobbat till ingenting, 8 månaders sjukskrivning. Men jag sa är bra, är det behövligt ändå. Tack till firmon, det var fina gester, men det är för det som jag har semester. Arbetsmoral som en veteran, jobbar 8 timmar om dagen. Egen stolpa, plug-in hybrid, laddar ratten på arbetstid. Jag stämplar